Ska vi se här om man kan få lite synk. Jag är lite trög nu här, får nog skaffa en ny sån här klappa nu. Har vi några skärpa då? 1, 2. Synk 1 var det. Vad fan. Och så ska jag försöka få en synk till här då. Syntes det? Ja, vi hoppas att det syns. Då så, då är vi igång. En 20:30. Nu ska vi fånga lite Mälarljud. Mälarbild. En sen kväll ser det ut som att vara, men det är det ju inte. Utan det är januarimörker. Och jag är vid Mälaren. Och det syns väl inte jag i bild här riktigt. Men det är jag som vinkar där. Här blåser det inte riktigt lika kraftigt just där jag står. Men jag tänkte ta upp lite vågskvalpsljud och se hur det blir. Det är ganska tjusigt ljud. Här har vi ett ställe där det skvalpar till. Det gäller inte att snubbla i sjön, för det är nog inte så varmt i vattnet. Oj, oj. Undrar om man syns fortfarande. Jag går och tittar med lite mot sidan här. Jag har ett ställe där det skvätter på stenar här. Det ser jättefint ut.
Då har jag tagit upp lite intressant ljud tror jag. Jag vet inte om jag kom med i kamerabilden här. Men what the fuck säger jag. Ska vi se om man kan slutsynka också här. Oj, nej, det går inte. Ska vi se här. 1, 2. Ska vi se. Jävla apparat. 1, 2. Så, slutsynk 1. Slutsynk 2. 3. Har vi någon ström fortfarande där? Ja, det har vi. Jag stänger av kameran. Vad fan? Nu då? Den var stängd. Ja, ja, jag går upp till platsen. Jag har alla grejer. Vi ser om jag lyckas med det. Det är en stor svart hund i vägen. Elsa är... Ja, bit inte i blimpen Elsa. Den tänker jag ha ett par år nu. Oj, ja. Oj. Snubbelesnubb. Vi ser här. Har jag stängt av kameran lite? Jag har gjort. Stäng av på strömbrytaren. Så. Ska vi se här. Kameran är avstängd. Klappar i där. Blimpen i väskan.